kamrater som introducerar mig på ämnet Kiss då. Jaha. Du, de har stärkt ditt självförtroende, säger du så här. Varför har de gjort det? Ja, deras texter handlar mycket om att man ska tro på sig själv och göra det som man tycker är okej så länge man inte skadar någon annan. Ja. Du har ett fotoalbum, får man kika i det? Ja, visst. Du, Peter, berätta nu då. Hur mycket pengar har du lagt ner på att träffa Kiss och samla på Kissbilder och sådär? Ja, det kan ju vara en 30-40 lapp och sen en 20-25 000 på resor ungefär. Jag var över i New York nu senast och bevakade 4 konserter med Sonska Garden. Ja. Och biljetterna, 80 000, tog slut på en timme. Och likadant har det varit under den pågående, som avslutades nyligen, 90 konserter i USA har samtliga varit utsålda inom loppet av 2 timmar. Vi kan kika lite grann på Kiss här, hur de ser ut när de är i aktion. Vad känner du, Peter, när du ser Kiss? Det är fascinerande. Alltså, utan bra låtar i grund och botten spelar ingen roll vilken image man har. Va? Men utan bra låtar i grund och botten så spelar ingen roll vilken image man har. Då blir man bara en dagslända. Ja. Det är bara att man kan komma fram snabbare som artist. Men har man inte låtarna så försvinner man snart. Du, har du hela din lägenhet, är den tapetserad med bilder av Kiss? Ja, jag hade en trea förut som jag bodde i dem, men ja. Nu har jag träffat en tjej och så jag bor hos henne. Men då hade jag fullproppat med prylar i hela lägenheten. Det hade du? Ja. Men nu har du... Nu har det inte kommit upp så mycket, det mesta ligger i lådor. Men självklart, om man bläddrar i gamla grejer såklart, det kan man inte komma undan. Alltså. Hur mycket grejer har du då? Nej, det finns ju hur mycket som helst. Alltså, massor med ovanliga LP-skivor, bootlegs, plancher har jag hur mycket som helst. Så det skulle kunna täcka ett par lägenheter. Alltså. Ja. Men hur gammal är du? Jag är 28. 28 27. Och har ägnat 18 år åt Kiss. Ja, men det ska börjas i tid. Liksom. Men kommer du fortsätta så här då? Ja, det är en livsstil. Liksom. En gång Kiss fanns, alltid Kiss fanns. Liksom. Ja. Så enkelt är det. Du börjar inte bli för gammal? Nej, man blir aldrig för gammal för rock'n'roll. Liksom. Nej. Fast de är ju mycket äldre än vad du är. Ja, de har ju en medelålder på 46 år. Ja. Du, det var spännande att ha det här. Och man fascineras alltid av människor som drivs av ett starkt patos. Det gör du verkligen. Ja. Hälsa din flickvän. Mm, ja. Jag förstår att hon har en stark dragning på dig. Ja. Eftersom du kan ta ner bilderna. Det är alltså Kiss-konsert i Göteborg nästa helg, ska vi säga. Och vi är tillbaka 5 minuter över 6 med nyheter i form av Josefin som presenterar dem.